Hej och välkomna, Håkan Stenmark heter jag och jobbar på Seco Tools som ansvarig för svarvningen på den nordiska marknaden. Och idag bjuder jag in min vän Frida Hansdotter och jag är för detta alpin skidåkare. Har vunnit OS-guld, VM-medaljer och världskuppen. Så idag tänkte vi prata lite grann om svarvning. Som du har med oss sedan 2013 och du har sett våra produkter på mässor och grejer. Men det är inte alltid lätt att veta vad allting är till egentligen. Nej, precis. Ett väldigt roligt samarbete och det ska bli kul att höra lite mer om svarvning. Och då tänkte jag att du får gå in på det, Håkan. Ja, det är som så att svarvning är att man ska ta bort material från en detalj. Och det vi kan likna det med är ungefär att ta bort med en osthyvel eller en äppelsvarv. Att man tar bort skalet egentligen. Mm. Få den form som man vill på detaljen. Det är egentligen det som det går ut på. Och vi använder då ett verktyg, ett svarvverktyg. Det här är fallet en svarvhållare med ett litet skär i. Och det skäret har du ju sett många gånger. Ja, absolut. Vi kan ju ta en liten förstoring så det är enklare för de som är med och tittar på oss. Ja, precis. Och det här är alltså ett hårdmetallskär. Och det är egentligen det som är hjärtat i Secos historia. Vi har funnits sedan 1932, snart 100 år då. Mm. Och hårdmetallen det är det som är liksom grunden till att vi finns till. Vi är en av världens största tillverkare på det här. Då. Ja. Och det mesta gör vi här i Fagersta av skären och utvecklingen också. Ja. Och du nämner verktyg för att ta bort material. Och kan du berätta lite mer om det? Ja, det är alltså för att få till exempel en sån här detalj. Då. Ja. Det här är alltså en höftkula. Oj, när man blir äldre än vad vi är, då får man byta ut delar i kroppen. Det är sån där man ska ha sen. Ja, precis. Man är utsliten skidåkare. Ja, vem vet. Då svarvar man alltså invändigt på den här. Och utvändigt är det den grövre yta som då ska växa fast i benet på kroppen. Ja. För att få funktionen så bra som möjligt. Ja, det är fantastiskt vad man kan göra. Ja. Och det är ett dyrt material som man tillverkar där, som heter titan. Då, som görs på vissa fabriker. Bara. Ja. Det är lite av vad vi kan göra. Ja, precis. Men ni har ju otroligt mycket produkter har förstått genom åren. Absolut. Hur många är det ni har? Ungefär 30 000 produkter på lager. Ja. Och de kan man kombinera i 600 000 kombinationer. Ungefär. 600 000. Så det är ju ganska fantastiskt. Ja, det är ett bra utbud. Därför är det inte lätt att välja heller för kunderna alltid. Nej. Så därför är det bra att vi kan vara med och hjälpa till. Ja. Och jag har ju fått varit här och gått en liten rundvisning på Seco nere i bland maskinerna. Och jag trodde jag skulle komma till en industri som var blåställ, lite lortigt. Men så är det ju inte. Kan du... Nej, det kan jag verkligen hålla med om. Och det har ju ändrats mycket under åren. Men det är ju extremt rent och fint på verkstaden. Mm. Och vi gör ju alltså detaljer som är skär. De har alltså toleranser på tusendelar. Ja. Vi pratar om. Så det måste ju vara extremt noga och rent och fint. Då. Mm. Samtidigt en bra miljö att jobba i. Ja, verkligen. Som du sa, det är rent och fint. Man ser allt det kliniskt rent runt alla maskiner egentligen. Och det är liksom inga konstigheter alls. Nej. Så det, jag tror folk trivs att jobba när det är rent och fint. Och vi har haft besökare som sagt det är ännu renare än vad vi hade på sjukhus när jag låg in. Och det är lite roligt att höra. Ja, det är ett bra betyg det. Det är ett väldigt bra betyg faktiskt. Ja, men vad kul. Kul att höra lite om svarvning. Ja, så hoppas att vi ska kunna göra lite mer av sådana här när du får lära lite mer om våra andra produkter sen, eller hur? Ja, absolut. Det vore intressant. Tackar för idag, Frida. Vad kul att du kom hit. Ja, tack så mycket.